Ikväll tar Malmö FF emot Djurgården här inne på Swedbank Stadion. Vi har bett några människor att tippa i matchen. Jag tror Malmö vinner säkert med 3-1 skulle jag tro. Och vem gör kvällens alla mål? Jag tror Pavel gör 2 och sen drar jag till med Lasse Nilsson. Sätter in på hörna också. 2-0 till MFF. Jag tror att MFF vinner, men jag vågar inte tippa på hur många mål. 1-0 kanske till MFF. Vem gör kvällens alla mål? Jag tror Pavel gör 1 mål och om Berget är tillbaka gör han också 1. Pavel. Jag tror den slutar 2-1, men jag hoppas på 3-1 egentligen. Vem tror du gör målen idag då? Det kommer Sibiski och Rosenberg stå för. Hur tror ni kommer att gå för Malmö ikväll? De vinner 2-1. Jag tror också Malmö vinner med 3-1. Okej, okay. Men vem gör målen då? Jag tror Sibiki gör 1 och Rosenberg gör 2. Okej. Okay. Sibiki gör 2. Which team is winning today? Malmö. Malmö. 4-0. 4-0, or I'll go 2-0. What do you know, Malmö FF? Zlatan used to play for them. And they're the best team in Sweden. Matchen börjar klockan 19.00 och Max Wiman rapporterar live här på sydsvenskan.se.